Okej, nu är vi på Rival och jag står mitt i publiken. Här är den mittersta pelaren precis bakom mig. Och här tänkte jag att jag ställer vidbildskameran och även min lilla teknikerplats då, som blir ett litet bord med två stolar. Så jag sitter med ryggen mot pelaren, ett litet bord med två datorer på och ställer vidbildskameran framför som tar in hela rummet. Till vänster här borta så ytterligare en pelare. Så ska jag ställa mig här. Här finns också ett strömuttag. Och det här blir då vänstra kameran som söker närbild. Tidigare har vi haft problem med just att som vi har haft skarpa vinklar när vi har haft kameran på scenen. Så är det lätt att ändra vinnande laget eller gästen ställer sig mitt i den bilden som man då söker face shot med. Så i det här fallet får vi lite brantare vinkel och kan ta, det här kameran kommer då förmodligen att ta vinnarlaget när vill på dem, skjuter över axeln på Kristina. Om vi går till höger sida så ja, här är ju entrépromenaden. Kommer upp på scenen, trappa. Och vi ställer oss i höger kameraposition. Här finns också ett strömuttag. Och här får vi då programledarbordet. Och det är fortfarande lite skarp vinkel. Men det minskar risken för att man tränger sig för kamerorna. Och samtidigt om det tar mindre plats på scenen. Så att, och till mixerplats så är det ungefär 1, 2, 3, 4, 5. Ja, jag borde klara mig med 20 meters kablar. Så två 20 meters kablar BNC. Och sen droppar vi från, splittar sin ljud och bild uppe på Rivals teknikerplats som är precis ovanför pelaren. Där är projektorn. Så det här var bara en kort liten genomgång av Rival inför webbstjärnan 2016. Så, tack så mycket.